God morgon. Jag heter Ylva och jag ska prata om permafrost. Tänkte börja med att kolla vilka ni är. Var kommer ni ifrån? Norra Real. Någon annanstans? Okej. Okay. Tekniska servicegymnasiet. Någon mer? Ja, men då så. Vi gymnasister allihopa, utom jag. Det är bra. Ja, välkomna hit, som sagt. Vi ska prata om permafrost. Vad händer när den tinar? Det är mitt forskningsområde. Jag heter som sagt Ylva och jag forskar här i huset om permafrost och om vatten i Arktis. Vi är ganska många som forskar om liknande frågor i huset. Välkomna. Välkomna. Norra Real? Nej. Ja. En minut senare, bara. Så. Okej, men nu fortsätter vi. Som sagt, jag heter Ylva och forskar om permafrost här i huset på Bolincentret, Stockholms universitet. Vi har en institution som fokuserar på olika typer av miljöforskning. Naturgeografi heter den institutionen som jag sitter på. Det finns flera institutioner som jobbar med miljöforskning på olika sätt. Jag ska prata om vad som händer när permafrosten tinar lite grann. Men framförallt kanske jag också ska fuska lite och prata om vad gör en forskare och vad är det. För att det känns ibland som att man bara tar för givet att ja, men forskning, allt ska vara forskningsbaserat och vetenskapen har rätt. Men vad betyder det liksom? Forskare, det är ett jobb som, inte som alla andra, men som många andra. Så jag ska prata lite om vad gör man som forskare? Och så ska vi ha tid med frågor också. Om vi vill. Här har vi en... Ja, känner ni igen planeten? Fråga ett. Någon kan väl det? Välkomna! Känner ni igen planeten här på tavlan? Ja, bra. Jag antar att ni känner igen till jorden. Här bor vi. Bra. Var någonstans för jorden är det här ungefär då? Kan ni se det? Arktis. Strålande svar. Hur vet vi att det är Arktis? Ni ser Sverige. Vad står ni mer? Is. Det är massa vitt. En bra ledtråd. Det finns ett annat ställe som också är ganska mycket vitt på. Men då har vi inte Sverige samtidigt. Så det här är alltså Arktis. Ja, vad säger ni? Är det här en bild eller en karta? Eller vad är det för något? Foto? Hur många tycker att det är ett foto? Ingen tycker det, kanske? Några? Ungefär. Hur många tycker att det är en karta? Några tycker det. Varför är det så svårt att svara på den frågan? Är det något som är fel med den här bilden? Ja. Ah, just det. Det kan inte bara vara ett foto för att det är inte mål. Ja. Ja, det är en bra ledtråd att någonting är skumt här. Någon annan ledtråd? Ja. Nej, det finns ju inga streck. Det har de missat hit, helt klart. Jag tror inte att de finns i alla fall. Jag har aldrig sett när man borde ha märkt. Något annat. Om det är ett foto, om det skulle vara det, någon åkte upp i rymden. När skulle de åka dit? Vilken årstid? Våren? Ja. Varför då? Ah, okej. Okay. Någon annat bud? Okej. Okay. Om vi skulle säga att det skulle vara vinter. Hur skulle det se ut då? Ännu mer vitt, säger du. Eller? Ja. Det här... För det är ju ganska... Alltså det är ju is här uppe i Bottenviken, som sagt. Men det är ingen snö. På land.
Så någonting är gravt fel med den här bilden. Vad sa du? Ja, kanske. Det är faktiskt, det här är en fuskbild. Det här är olika bilder som man satt ihop till en och samma. Så man har tagit dem utan moln. Över land har man tagit lite sommarbilder så man kan se skillnaden mellan land och hav. För den här kartan är den vill visa egentligen maxutbredningen av havsisen. Så det är någonstans på våren. Ja, den gula linjen är, det är olika år. Så att det är, jag kommer faktiskt inte ihåg exakt vilka år jag har haft den lite förut. Så att den gula är liksom året innan maxutbredningen och det här är för det innevarande året som kan vara möjligen 2 år sedan. Så att det fokuserar på havsis och då har man liksom gjort om det. Det var inte alls det här vi skulle prata om, men jag tyckte det var roligt att se vad ni kunde se på den här bilden. Men som sagt, det här är Arktis och det är mitt studieområde. Här fokuserar jag framförallt på land. Landområdena, permafrosten, finns framförallt på land. Men det som kanske är väldigt karaktäristiskt för Arktis att det till stor del är inte land, det är hav. Omringat av land. Och faktiskt är det så att Arktis är så omringat av land och det är massa stora floder som går in så att det är väldigt mycket sötvatten. Det är det hav som får in mest sötvatten från floder fastän det är så litet. Det är väldigt speciellt hav så och väldigt speciell plats. Om man jämför det med Antarktis, vad har vi där? Ingenting. Va? Inget ett hål. Det finns inget land runt omkring. Nej. Man kan ju säga att... Vad sa du? Ja. Antarktis har vi en kontinent. I mitten. En stor sak. Med massa is på. Och runt om har vi massa vatten. Så det är verkligen omringat av land. Så det är verkligen de är varandras motpoler. På, i flera bemärkelser här. Lite viktigt. Men det var en kort introduktion till regionen som vi ska titta på. Och det jag studerar är då permafrost. Här har vi ungefär samma karta fast fokuserar då på permafrost. Och vi kan se att permafrost finns då i det här arktiska området. Där det är långt norrut och det är kallt. Där har vi permafrost. Så ser vi att det är liksom inte så att precis på 70 grader nord där går gränsen eller precis på 65 grader nord där går gränsen. Utan det är olika lokala klimatförhållanden som avgör bland annat var vi har permafrost. Och vi kan se att i Ryssland så går ju permafrosten ganska långt söderut. Med det kanske vi ska gå in på vad katten är permafrost. Vad är det jag står här och snackar om? Vad är det för någonting egentligen? Jo, det är frusen mark, brukar jag säga slarvigt. Den egentliga definitionen är mark som är under 0 grader Celsius i minst 2 år i rad. Så här har vi en fin bild som Hettanäs har gjort för våra serier. Jag gör reklam för dem här. Eftersom jag ska prata mycket om forskning så får ni läsa mer om permafrosten i våra nytryckta serier som också finns där ute. Så ni får jättegärna ta det sen. Så jag kommer använda ganska många av deras bilder i den här presentationen. Jag kan se här att permafrost finns i marken. Den är kall. Men högst upp ovanpå permafrosten finns ett litet lager. Mark som tinar varje sommar. För på sommaren är det ju varmt även i Arktis. Så då tinar vi det så kallade aktiva lagret. Där kan det hända grejer. I permafrosten händer inte så mycket. Den är ganska stilla och slumrande. Under permafrosten har vi ofrusen mark igen. Eftersom vi vet att jordens centrum inte består av en isklump. Vi har också en massa stenar och grus och is. Och halvt nedbrutna växtdelar i permafrosten. Har vi några frågor? Ja, det är en vanlig och bra fråga. Det varierar. Det beror på liksom hur kallt det är och vad vi har för förhållande på platsen. Vad vi har för typ av jord. Så det är väldigt olika. Som tjockast är den i vissa ställen i Sibirien liksom kilometer tjock. I norra Sverige har vi några fläckar där det kanske är 20 meter eller något sånt där. Men också är det enda sättet som vi kan veta det på, det är att borra. Nu ska vi borra ner. Nu ska vi först ha en väldigt stor borrig. Transportera den upp till Arktis någonstans. Sätta den mitt på tundran och sen borra. Väldigt långt genom frusen sten och mark. Så att det finns väldigt få borrhål och väldigt få platser för ett sånt här stort område. Där vi faktiskt vet exakt hur tjock den är. Sen får vi modellera lite och gissa lite på andra håll. Andra frågor? Vad permafrosten är,
Vad är Arktis? Varför finns det isbjörnar? Meningen med livet. Vi går vidare. Vi är på Bolincentret för klimatforskning. Så vi är ju intresserade av klimat. Här har vi en karta på temperaturförändringar, observerade temperaturförändringar, perioden 1960 till 2011. Här kan vi då se att det är allra rödast uppe i Arktis, uppe i norr. Så där har vi liksom den snabbaste klimatförändringen. Och vi kan se att den allra rödaste färgen som vi har där, det är mellan 2 till 4 grader. Så det här, i det här, många av de här områdena har vi haft en väldigt stor klimatförändring redan. Så att vi har saker som händer här i de här områdena vi har den här frusna mark. Och då är vi såklart intresserade av, kommer den här permafrosten tina? Håller den på att tina? Vad händer i så fall? Vad innebär det för oss? Vad innebär det för folk som bor där? Vad innebär det för naturen, ekosystem och faktiskt även atmosfären i sig? Så därför har vi ganska många permafrostforskare i det här huset som är intresserade av sådana här frågor. Frågor på det? Vi börjar bakifrån, ja. Det gråa är ingen data, tror jag. Där har de, det finns jättefå mätningar på vissa ställen. Så har de interpolerat på något sätt mellan mätningar. Jag vet inte exakt om de har gjort den. Ja. Ja, alltså det här är en... Jag kan inte svara exakt på vad det här är. En NASA-produkt. Och den... Alltså mätningar som man faktiskt gör, det är ju punktmätningar. Man mäter ju på en plats. Sen har de gjort en karta av den på något sätt. Jag kan inte svara på detaljerna om hur de har gjort den. Men den består av flera olika punktmätningar, så har de på något sätt interpolerat mellan dem. Ja, det är väldigt snabba och man ser stora förändringar också, kanske ni har hört om. Ja, den här är också ner från nätet, så det är bara att gå till NASA och titta. För de har ganska, de har väldigt bra produkter. Alltså alla amerikanska myndigheter är väldigt bra på att dela med sig av sina data, för att amerikaner tror inte på sina myndigheter, så att de får lägga mycket jobb på det. Det var min introduktion till varför vi håller på med permafrost här och vad det är. Nu ska jag försöka prata om vad gör en permafrostforskare, vad gör en forskare och hur blir man en forskare eller permafrostforskare och så. Det här är lite vår självbild. Så här tänker vi att vi är superhjältar som går runt och räddar permafrosten. Vi tänker att alla andra ser på oss så också ungefär. Det är väl realistiskt så. Jag tänkte berätta lite om vad liksom min väg och försöka koppla lite till generella saker man kan säga om hur man blir permafrostforskare eller forskare och vad det innebär att skapa ny kunskap om naturen. Och först ska då introducera vad det är faktiskt jag tittar på i min forskning. Jag är intresserad av kopplingar mellan vatten och permafrost. Så vatten i naturen. Vattendrag, sjöar, grundvatten. Hur kopplar det till permafrost? Och ni kan tänka att permafrosten, ja, den gör ju marken alldeles frusen. Där kan det inte röra sig någon vatten. Men i de flesta landskap så rör sig det mesta vattnet i naturen som grundvatten. Det rör sig hela tiden långsamt, långsamt, långsamt och tar sig in i sjöar och bäckar. Och det är en väldigt stor del av vattencykeln. Men i Arktis så har vi som sagt massa frusen mark. Och då måste det påverka hur vattnet rör sig. Och då vill jag forska på vad innebär det här för de här landskapen och ekosystemen. Så det är lite min forskning. Så titta på hur påverkar permafrosten vattnets rörelse genom marken. Och kan det vara så att grundvatten kanske transporterar värme? Eller kyler det permafrosten eller värmer det permafrosten? Hur fungerar det där? Och vad kommer hända i framtiden när klimatet förändras? Hur kommer de här systemen då förändras? Det är min forskning. Och den här lilla killen som trampar runt här, han är alltid med på mina slides med sin lilla bove. För att visa vad markytan är. Så att det här är alltså genomskärning. Ett ganska typiskt permafrostlandskap i Sverige där man har lite grann permafrost. Och sen inte permafrost, och sen lite grann permafrost. Så det är liksom mer små blobbar av permafrost. Så hur kom jag hit? Steg ett. Plugga, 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 plugga. Om man tycker om att plugga så är det ju bra. Jag har bara pluggat saker som jag tycker var roligt nästan.
Det är därför jag är i det här huset och inte i någon sån här fancy, jag vet inte vad folk pluggar som ska bli rika, men det är något annat hus tror jag. Så jag har såklart på grundskolan, gymnasiet, flummat runt några år, hamnat på universitetet, läst 3 år. Då får man en kandidatexamen, då man läser en massa kurser, så gör man en liten uppsats, får man en kandidatexamen. Det är en ganska vanlig examen. Sen fortsatte jag, läste några kurser till och skrev en ännu större uppsats. Då får man en masterexamen. Man har pluggat 5 år på universitetet. Sen fortsatte jag plugga forskarutbildningen. Det vill säga att jag doktorerade. Det var 4 år till. Man läser några kurser. Skriver en jättestor uppsats, en avhandling. Som består av flera olika vetenskapliga artiklar. Som vi ska prata mer om snart. När jag har gjort det då så ska jag också börja läsa in mig på mitt ämne. Så jag vill läsa allt jag bara kan komma över om permafrost. Allt jag bara kan komma över om vatten. Så bara läs. Massa läsa. Men när man har läst så mycket, då borde man kunna komma på vad vet vi om permafrost? Och vad vet vi om vatten i de här områdena? Om man vet det så kanske man också kan komma på vad vet vi inte? Vad skulle jag kunna forska på? Vad är det vi behöver veta? Det är steg 1. När man kommer fram till en bra forskningsfråga. Så det här. Det här ska vi få reda på. Fråga på det. Steg 1. Vi tar steg. Ja. Ja, jag läste geografiprogrammet i kandidat. Och det är tvärvetenskapligt kallar vi det. För att det finns på både samhällsvetenskapliga. Vi har alltså kulturgeografi där man läser mer om samhällen och hur de samverkar med de platserna de finns på. Och naturgeografi som är mer permafrost och glaciärer och andra naturfenomen. Och sen på mastern läste jag naturgeografi och riktade in mig på sådana saker som satellitbildstolkning och sånt. Vilket jag inte gör, jobbar med nu. Sen började jag forska om permafrost istället. Jag har varit i det här huset hela tiden. Jag har inte varit så mobil. Man får såklart röra på sig. Det är bra att röra på sig, inte vara på samma ställe hela tiden. Ja. Det gjorde jag inte. I skolan, jag gick ju estetiskt på gymnasiet. Jag var intresserad av musik. Sen halkade jag in på ett bananskal. Jag läste upp lite ämnen så här åren efteråt. Och sen halkade jag in på ett bananskal på geografiprogrammet. Och det var kul och jag fortsatte. Ja, men det här var ganska roligt att på det sättet leta mig vidare. Så att det fanns faktiskt ingen plan eller så bakom. Det bara blev så. På gymnasiet, i huvud taget. Jag inspireras av väldigt många människor som jag träffat, men jag kan inte peka på någon specifik person så. Jag har bara glidit runt så här. Jag har inga strategiska råd att ge er, mer än att saker blir lättare att göra om man har kul och inte är för hård mot sig själv, utan att man ser till att alla är vi hyfsat smarta och vi kan klara av att göra det mesta vi tar oss för, så länge vi inte säger åt oss själva att vi inte klarar det. Det är väl ungefär min idé. Så får man jobba med saker som man tycker är svåra. Vi går till steg 2. Det är det roliga steget. I det här huset så samlar vi data, alltså information om det här fenomenet som vi ska studera. Ofta genom att vi åker ut i fält och mäter i naturen. Här har vi en pågående mätning av vad som finns i marken med hjälp av en markradar, vilket är ungefär en röntgenmaskin för marken. Jag skickar radiovågor ner, man ser hur de reflekteras, man får ut en så här suddig grå bild som den där. Som man sen måste tolka på något sätt och dra några slutsatser. Det är inte helt lätt. Men man kan se vissa lagerföljder och så. Så man får gräva lite gropar och försöka hjälpa det. Ja, få det till hjälp i sin tolkning. Sen bilden ovanför den med alla glada färger, då har vi istället skickat lite ström genom marken. För det är en annan rolig sak som vi gör. Och så har vi mätt hur bra marken leder ström. Och då får vi en bild av det så. Och då vet vi att vatten leder ström på ett annat sätt än vad stenar och is. Och så kan vi dra lite slutsatser. Så då har vi den där bilden, har vi den bilden, så har vi grävt lite gropar. Och då har vi får fram en tolkning av varför det är permafrost där högst uppe. Och den mörkgrå där är inte permafrost vi kommer fram till. Det ljusgrå är, det är permafrost vi kommer fram till. Så det finns lite andra färger och det är så här. Det är olika typer av osäkerhet som jag har. Det måste man alltid ha koll på. Man måste veta vad det är man vet.
Vad är det man inte vet? Vad är det som liksom, hur stor är den här osäkerheten? Det vill man gärna få ner. Men man kan ju liksom inte hoppa över den. Lite andra glada mätningar man kan göra här ute och mäter vattenkemi. Vi mäter topografi. Vi har gjort brunnar, ska mäta grundvatten. Är det mig? Nej, synd. Slåss mot myggen, installera kablar i marken. Det där är jätteroligt. Och det, ja, man samlar alltså in så mycket information man kan, som man behöver för att kunna svara på sin fråga. Det tar en del tid att planera fältarbete såklart. Man vill ju inte åka iväg och ha ett dåligt planerat fältarbete. Då kommer man inte hem med det man behöver. Och sen så kanske det inte är så jättemycket tid alltid som man är ute och mäter. Utan det kanske är någon vecka eller två. Vissa är borta i så här flera månader. Men det beror på vad man har för fråga och vad det är för saker man ska mäta. Hur svåra de är att mäta. Så det är ett roligt steg. Ett annat roligt steg är när man kommer hem. Det här ser jättetråkigt ut. Lite kontrast här. Det här ser ju sjukt tråkigt ut. Vi har ett Excel-ark med olika siffror och olika punkter och hej och hå. Har vi en jävlig kod som ska göra någonting och så har vi en graf som ser också lite så här halvdan ut. Men det här är alltså när vi har kommit hem. Då har vi ju fått massa data. Vi har fått alla våra mätningar. Och då kan vi titta på, vad är det? Få lite liksom information. Vad är det? Hur ser det ut i naturen? Vad är det som händer? Så här kan man lägga ganska mycket tid. Och fastän det ser så otroligt tråkigt ut med Excel-ark och så är det ett väldigt roligt steg faktiskt. Man kan börja se, man kan börja svara på sin fråga, börja skönja lite svar, räkna lite statistik. Ja, få reda på hur ser det ut egentligen? Vad säger våra mätningar? Vad kan vi säga med hjälp av dem? Frågor på det? Ingen som vill fråga något om Excel eller MATLAB? Nej. Nej, okej. Vi går vidare. Steg 3. Så vi har varit ute, vi har pluggat massa och läst massa, hittat en bra forskningsfråga, samlat massa data för att kunna svara på den här forskningsfrågan, kommit hem och lekt med den här datan, gjort massa statistik och kanske lite grafer och hej och hå. Kanske diskuterat det med våra kollegor och sagt, vad betyder det här? Vad såg vi egentligen? Hur ska vi tolka det här? När vi har gjort det, för att det här överhuvudtaget ska räknas som forskning och någonting som någon ny kunskap att producera, så måste vi på något sätt kommunicera den till andra forskare och till samhället i stort. Hur gör vi det då? Jo, dels så andra forskare träffar vi till exempel på konferenser. Kan träffa eller bara mejla med hur som helst och visa vad vi har gjort och prata lite. Vi gör så här och det här är spännande och det blir nog jättebra. Och så säger de, ja men det där har vi provat, det kanske inte blir så bra, ni borde göra så här istället. Men sen en väldigt viktig sak, det är det här skriva vetenskapliga artiklar. Hur många har läst en vetenskaplig artikel om du ens vet? Ja. Var det jättekul? Någon av gymnasieeleverna som tyckte det var jättekul. Det är bland det torraste litteratur man kan hitta. Det är en konst att lära sig att skriva så tråkigt som man gör i vetenskapliga artiklar. Men det finns god anledning. De vetenskapliga artiklarna är alltså där vi kommunicerar våra resultat från våra studier till andra forskare. Och man måste lära sig att skriva enligt den här konstens alla regler. Precis hur man har gjort sitt experiment. Varför, vad som motiverade det här. Precis vad man fick in för resultat och sen dela upp det. Det här fick vi fram och sen säga. Och så här tror vi, det här är det vi tror att det betyder. Det är ett separat stycke, man kan inte liksom blanda in det i vad man faktiskt mätte fram. Man måste lägga tolkningarna väldigt åt sidan. Så här, vi tror att det betyder det här. Och sen skickar man det här manuskriptet till sin vetenskapliga artikel, till en vetenskaplig tidskrift och säger, hej, vi vill publicera den här intressanta studien som vi har gjort. Vi tror det passar jättebra i er tidskrift. Och då säger de så här, ja, kanske det. Och så skickar de det till några andra forskare som då får granska och totalt dissekera vårt manuskript och säga, så här kan ni väl inte göra. Ni har inte förklarat vad ni hade för mätinstrument och var det här kalibrerat i 0 graders is i vatten. Eller liksom. Så säger de massa saker. Och så får vi tillbaka den och säger, jaha, så får vi skriva om, skicka in det igen. Så får de titta på den och säga, ja, nej, men det här är kanske lite bättre. Men du har ett stavfel här faktiskt. Ja, så tillbaka den, så får man fixa sina stavfel och så skickar man in det igen. Och den här processen är det som vi kallar peer review. Som ni vill kanske, ni har talat om det. Känner ni till i den här processen? Lite grann kanske. Jag kommer repetera den i sådana fall.
Det här vi kallar peer review. Att forskare granskar varandras artiklar och varandras arbete. Och det är det som på något sätt ska säkra att vi inte har så mycket forskningsfusk, att inte forskare bara slänger ut, jag uppfann ett bra botemedel mot cancer, så ta några rödbetor liksom. Utan då ska ju det finnas en spärr som säger, ja, dina resultat visar faktiskt inte att rödbetor botar cancer. Så det här är ganska viktigt steg. Och dessutom så är den här vetenskapliga publikationen extremt viktiga som forskare i karriären. Jag har också lagt in här i bakgrunden nämligen mitt CV, lite fint, om det är någon som vill anställa mig. Det är ett akademiskt CV, så vi kan se att mitt namn, lite adress, mail och så vidare, utbildning. Sen, det första som kommer sen så är det inte så här, jag har haft de här jobben och jag är bra på det här. Utan då kommer publikationer, jag har publicerat den här artikeln i den tidskriften, det här är ju hårdvaluta. Man ska publicera liksom så mycket som möjligt, så bra som möjligt. Det är liksom det hela systemet går ut på. Man ska göra forskning som man sen kan publicera i sådana här artiklar. Man ska granskas och komma ut. Så om jag söker jobb någonstans så är det det som de tittar på först. Publikationer. Om jag söker anslag, för jag måste också söka pengar för att få forska. Söka pengar så jag kan åka till Grönland eller så och mäta saker. Då tittar de också på, har hon publicerat något bra? Är hon produktiv forskare? Så det här är jätteviktigt på många sätt. Det finns också kritik att det får lite för central roll de här publikationerna. Att det kanske är andra saker som ska räknas också i forskningen. Men det är lite fight sådär. Frågor på det? Ja. Ja. Det är väldigt olika. Alltså de här bilderna som jag visade, det är bilder från ett litet projekt jag gjorde som doktorand. Där jag bara fick in lite pengar för att åka med en annan person upp och mäta de här, precis de sakerna jag skulle göra. Så då var vi två personer, det var jag och en student från Uppsala universitet som gjorde det. Men sen finns det ju som riktigt stora projekt kan jag ha jättestora expeditioner med massa folk. Och sen i vissa, jag vet, till exempel Kanada och Amerika, så är det ju mycket att det finns arktiska urfolk som bor uppe, så det är inuiter och så, som bor i de här områdena. Och när man kommer dit så måste man ha deras tillstånd för att forska och kanske involvera dem. Så då får man hjälp från dem ofta, eller man får väl på något sätt finansiera den hjälpen. Men, så man får med sig en lokal expert där som hjälper en så kallad ranger. Det finns i den här mycket pedagogiska skriften. En berättelse om forskning som jag skulle säga, det står inte var den är, men det är i ungefär mer nordamerikansk arktis. Kommer forskarna ut till fältplatsen så får de träffa en ranger, och vi har översatt det till stigfinne, för vi har inget riktigt sånt ord på svenska. Vi har liksom inte den grejen. Och vi har ju samer i våra arktiska områden, men de är en ganska liten del av befolkningen. De står sig ganska svagt jämfört med de amerikanska urfolken. Så att vi är inte så jättebra på att interagera med våra lokala experter i Sverige än så länge. Förhoppningsvis blir det bättre. Det finns många ansträngningar för det. Någon annan fråga? Ja? Ja, men det gör det. Alltså universiteten har väl, man brukar säga att de har tre stora uppdrag, och det är utbildning, forskning och sen kommunikation med det övriga samhället. Och det här tredje uppdraget som vi kallar det, det är väl det som lite ibland faller bort. Alltså om jag undervisar, då får jag timmar. Jag kan säga, du kan lägga så här mycket timmar på undervisning. Om jag forskar, då får jag ut forskning och liksom kan bygga på mitt CV och få göra forskning. Men det här, jag har inga timmar avsatta liksom till det här. Så att det hamnar ofta lite mellan sådana, och det, jag tror att det är i senaste liksom forsknings, ja, i politik, forskningspolitiken just nu går mot att det ska ha, att samverkan ska ha större betydelse i tilldelning av medel och så att det kanske på något sätt ska struktureras lite bättre.
nu är det väl, har det väl varit i alla fall lite de som tycker det är roligt och är bra på det liksom, kommunicera med allmänheten, och de som inte gör det, gör inte det. Så att det är väldigt olika, skulle jag säga. Jag håller inte, sitter inte på sanningen här i ämnet, med min kommentar. Ja, det är ju det. Det är ju, i det här huset skulle jag säga att i princip all forskning är väl statligt finansierad. Det är inte så många privata finansiärer som är intresserade av permafrost. Ja, nej, precis. Det ska väl, ja, det görs väl mycket för att liksom, eller det är på väg dit att, man, att faktiskt det ska komma mer till allmänhetens nytta, forskningen. Och bland annat de här vetenskapliga artiklarna. Om ni ska gå in och söka efter den här artikeln, då får ni betala ganska mycket pengar för att få läsa den. Fastän det är ni som skattebetalare som faktiskt har finansierat forskningen. Och där har vi en sak som håller på att ändras lite. Att man försöker ändra systemet till så kallat open access. Att alla ska kunna komma åt de vetenskapliga publikationerna. För där är det ju privata företag som ger ut dem för det mesta. Och de tjänar multum med pengar på det. Ja. Jag går vidare. På något sätt. Ja. Det är den sista riktiga sliden som jag har. Så här. Bara förklara, vad gör man där? För jag vill att, tänkte att ni ska få lite så här grepp om vad innebär det, vad forskare liksom, vad gör man? Jo, det här har jag gjort i april, maj ungefär, det jag kan komma på. Jag modellerar ganska mycket nu för tiden. Jag försöker modellera med så här numeriska modeller. Försöker, vad händer med permafrosten, om vi kommer vatten där och så vidare. Och en jätteavancerad modell som aldrig vill funka. Så jag bråkar massa med den, lagt massa tid på. Försöker installera om den, lagt massa med tid på det. Imorgon åker jag till Grönland på fältarbete. Jag har också planerat Grönland. Det är roligt att planera. Och så läser jag massa artiklar. Granskat artiklar enligt det här peer review-systemet. Så jag har fått från något sån här tidning sagt, vad kan du granska den här artikeln och kolla liksom, att allt ser bra ut. Så det har jag också lagt en del tid på. Så jag har varit på konferens och pratat med andra forskare. Försökt bygga upp lite projekt och så. Försöker skriva klart en annan artikel som måste publiceras snart. Så jag tryckte serie om permafrost. Det tog också ganska mycket tid. Jag brukar inte trycka saker sådär. Det är inte, jag har liksom aldrig gjort det förut. Men det har vi gjort. Så att det är ganska varierat arbete, kan jag säga, att vara forskare. Man har ganska mycket självbestämmande liksom, vad man lägger sin tid på. För man får ju definiera sina egna forskningsfrågor. Och de metoder man svarar med, det är upp till en själv. Liksom. Sen så i andra månader kan det se annorlunda ut. Mars brukar se ut så här, skriva ansökningar för att få mer pengar för de flesta. Då sitter alla och skriver så här, för att i början på april då stänger alla utlysningar från de stora forskningsfinansiärerna. Så det ser lite olika ut olika tider på året. Men för min del så trivs jag väldigt bra som forskare för att jag får bestämma ganska mycket själv. Tycker inte om när andra bestämmer vad jag ska göra för mycket. Jag får drivas av min egen nyfikenhet. Vad är det mer? Nej, jag vet inte. Det är väl det kanske. Har ni några frågor på det? Om man var forskare? Ja. Alltså det är väl huvudtaget är det inte lätt. Det är mycket jobb att skriva en ansökan för anslag. Det är väldigt mycket jobb. Och det är väl inte lätt generellt. Jag tror att liksom beviljandegraden är ungefär 20%. Så en av... Ja, mellan 10 och 20 brukar ligga. Så säga att en av 5 ansökningar beviljas. Men sen vet jag inte om permafrost just är enklare. Det är ju lite hett ämne så här. I och med att vi vet så lite från permafrosten. För vi har inte brytt oss om permafrosten liksom, historiskt alls. Frusen mark uppe i norr, vem bryr sig? Det är först nu så att oj, det blir varmt i norr. Då kanske vi bryr oss. Så att vi har haft ett enormt dåligt kunskapsläge. Och vi har velat ha ett bättre kunskapsläge. Så på det sättet har det varit lite intressant. Även om jag vet inte hur det påverkar liksom, att det är lättare att få anslag om permafrost än annat. Jag vet faktiskt inte. Du hade en fråga. Ah. Ja, okej. Okay. Sorry. Du har ett svårt jobb där, för jag ställer frågor hela tiden. Det streamas, så den ska inte höras i högtalarna. Det är bara för datorn. Ja,
Alltså dels så tycker jag att jag tycker det är väldigt roligt och just det här att komma på en bra fråga och sen få hitta på egna sätt att svara på den och bara få sitta och gå in i sitta. Det är väldigt roligt. Men sen är det ju också andra saker som jag tror man har i alla jobb, just det där att man har bra kollegor och trivs på arbetsplatsen. Det är ju också jätteviktiga saker. Det som jag inte gått in på här nu, för att jag har ju också så här forskartjänst för unga forskare. Så jag har fått ett anslag som innebär att jag ska bara forska i 4 år. Jag ska vara här, jag ska vara i Alaska och ska sitta och forska. Men jag har ingen undervisning. De flesta som jag på universitet undervisar jag också. Och det är ju också någonting som jag undervisade när jag doktorerade. När jag gjorde min forskarutbildning. Och det är ju också något som ger väldigt mycket energi. Och är väldigt roligt. Så det tar också mycket tid. Så att det är en liten fight i det. Jag vet inte om du besvarar din fråga, men det var det svaret jag hade. Ja. Ah. Jag har förberett svar till din fråga. Flera slides. Vi har till och med tid för den. Jo, alltså permafrosten är ju massa frusen mark. Det är ungefär 25% av norra halvklotets landmassa räknar man med att där har vi permafrost. Sen är ju inte liksom all mark där totalt frusen hela tiden, men det är liksom det som vi räknar som permafrostregioner. Så det är väldigt stora områden. I den här permafrosten, dels så förhindrar ju vattnets rörelse, så det påverkar hur vattnet rör sig, och vattnet är ju grunden till allt liv. Liksom. Sen så har vi massa, det här är en stor fråga i det här huset. Vi har massa organiskt material som är fruset i den här marken. Massa gamla växtdelar och sånt som inte har kunnat brytas ner. Så en sak som man är orolig för, det är att när permafrosten tinar så kommer det här materialet börja brytas ner. Och vad händer när vi bryter ner organiskt material? Här vet ni säkert. Det kommer små mikrober tuggar i sig. Det bildas massa växthusgaser, metan, koldioxid. För de håller på att andas och ja, det är det vi gör. När vi bryter ner saker, vi bildar massa koldioxid och så. Och mängden kol som finns frusen i permafrosten, i permafrostjorden, det är ungefär dubbelt så mycket som vi har i atmosfären idag, enligt de uppskattningar vi har. Sen är det en del osäkerheter där. Så det är enormt mycket kol. Tänk om det bara skulle puff upp i atmosfären. Det skulle bli hur varmt som helst. Nu är vi inte rädda att allt den här kolen ska puff frigöras upp. Men ändå så kommer vi få kanske en ökning av det här lagret som tinar varje sommar. Så vi får lite mer hela tiden. Och vi vet inte hur mycket. Vi vet inte hur mycket av det här kolet som kommer frigöras i atmosfären. Och kanske tas upp. Det kanske kommer nya växter som tar upp den här koldioxiden igen. Så det är en jättestor fråga som man håller på att jobba på. Vad händer liksom med kolbalansen som vi pratar om? Kolcykeln. Kommer liksom vi få en positiv återkoppling till uppvärmningen? Det blir varmare, permafrosten tinar. Och de här materialet börjar brytas ner. Vi får mer växthusgaser och det blir ännu varmare och så fortsätter så. Eller kommer det på något sätt någonstans stabiliseras? Och det finns andra på sätt. Så det är en väldigt stor fråga som många, många forskar på många sätt. Här fick jag upp, jag har bara liksom plockat lite från nätet olika för att visa hur hot topic det vi snackar om. Permafrosten figurerar i media nu för tiden. Här har vi Nightmare Before Christmas, Siberia plans to call 250,000 reindeer amid anthrax fears. Anthrax, det är ju mjältbrand. Och det här var väl, vad var det i somras eller vad var det? Intras kanske var som var sist. ja, någonstans, det borde varit en sommar, tänker man, ska tina. Så har det tinat upp någon gammal ren som har varit död, som har haft mjältbrand. Och den här mjältbrandbakterien har då liksom spridit sig. Och då undrar man, finns det massa sådana här farliga sjukdomar, frusta i permafrosten som kan komma och döda oss alla? Det är så här, media gillar att överdriva saker lite så att så det blir väldigt farligt här. Det här var bara, det var ett utbrott i Sibirien med mjältbrand som man blev rädd av. Här har vi också så här dramatiska saker. Stora kratrar har man sett bilder. Det finns så här stora kratrar man hittat i Jamal i Sibirien. Gigantiska kratrar på mitt på tundran. Som bara, vad är det här? När kom de och var kommer de ifrån? Och då tror man, de teorier jag har hört nu, att det här är metan som på något sätt har bildats den här tiden. Och på något sätt liksom bildat någon typ av explosion som har fått den. Liksom.
100 meters krater. Och de här får ju fina namn då, Gateway to Hell och sånt. Det är bra att få ett schysst namn. Så de är ja, jättestora kratrar. Så permafrosten kan tina på olika sätt. Dels får man så här fördjupning av det så kallade aktiva lagret. Och sen så är det också så att när marken är frusen, då är det ju väldigt hållfast. Det är ju lätt att bygga saker på frusen mark. Men sen, om den börjar tina så kan den ju börja röra på sig. Speciellt om det är mycket vatten i det. Det är det ofta. Fast det är ju is när den är frusen. Så kan marken börja röra på sig och man får massa konstiga erosionsprocesser. Du har en fråga. Över mikrofonen. Jag känner redan att det här är en fråga som jag säkert inte kan svara på. Menar du just de här kratrarna? Nej, det är något man har upptäckt ganska nyligen de senaste åren. Så att vi har, ja, det har börjat komma lite rapporter vad de beror på och sådär, men det är väldigt nya fenomen. Sen så är det ju liksom permafrostområdena, det är liksom de områdena där vi spenderar som minst tid i. Det är enorma områden och vi har inte så mycket folk där, så att jag, det är svårt att svara på om det kan finnas någon krater liksom, som man inte upptäckt tidigare. Men det är ganska nytt fenomen. Så det är inget som man har sett liksom, att det här har funnits under all tid, utan det verkar vara någonting nytt. Jag skulle gissa att det här kanske är lärk. Lärk, ja. Ja, alltså i Sverige har vi bara permafrost ovanför trädlinjen, trädgränsen. Men i stora delar av Sibirien och även i Alaska och i Kanada så har vi skog på permafrosten. Så stor del av ja, massa lärkskog och även vad de kallar black spruce i Alaska och sånt växer på permafrost. Ofta har de mer permafrost faktiskt under de här träden för de på något sätt skapar bättre förhållande för permafrost. Vilket för mig, när jag började studera var i Sverige, tänkte jag att ja, men jag kan se, det kan ju inte finnas permafrost här för i träd. Kommer man utomlands så är det inte så. Vi tar några galna artiklar till. Permafrost carbon bomb, maybe more of a slow burn. Okej. Permafrost carbon bomb är liksom lite det man har kallat det här ibland för att man vill vara dramatiskt. Att man har så mycket kol där och vad händer? Kommer tina och så puff, så massa kol. Som sagt. Men man tror nog att permafrosten är ganska långsam på att reagera på temperaturer. Det är inte så att den bara, åh det blir varmt, det försvinner. Den är jättetjock på många ställen. Så den är ganska långsam. Det är en långsam reaktion och det finns också processer som motverkar det här. Att det avges så mycket växthusgaser från den. Så det här har varit figurerat ganska mycket i media. Det här med permafrost carbon bomb, methane bomb och allt vad det är. Och det är mycket debatt om hur snabbt kommer det här gå? Kommer det hända överhuvudtaget? Och folk modellerar på många olika sätt och mäter saker och ja, diskuterar livligt. Ja. Modellera. Jag repeterar frågan. Vad betyder modellera? Modellera. Ja, det är ju. Gud, vilken bra fråga. Alltså det är att man skapar en förenkling. En kontrollerad förenkling av hur ett system fungerar. Så jag jobbar med en typ av modeller som kallas numeriska modeller. Och då säger jag att det blir varmare och då har vi en fysikalisk process som överför värme genom jorden så här. Så har jag en ekvation som säger så. Och så har jag en annan ekvation som säger att vattnet rör sig så här. Och så kopplar jag ihop det och så får jag liksom olika. Gud vad dålig jag var för att förklara det. En modell är en förenkling av ett system. Så ofta gör man, alltså man modellerar ofta saker som klimatmodeller. Då har man en dator, en jättestor dator. Man försöker få in de viktiga processerna som man vet finns i atmosfären som påverkar klimatet. Och så beräknar man kanske för ett tidsinstrument. Idag är det så här varmt. Ja, men det gick bra. Modellen klarade med de här ekvationerna att få fram det. Imorgon så ändrar vi någonting här och så ser vi hur det fortplantar sig över systemet. Så beräknar vi imorgon. Aha, då blev det så här. Så beräknar vi övermorgon. Och så beräknar vi dagen efter det. Och vi ändrar kanske alltid någonting, men vi gör det på ett kontrollerat sätt. För att dels för att kunna förutspå vad som ska hända i framtiden, vilket vi ju inte vet annars. Och dels också bara för att förstå lite system, bara förstår vi vilka fysiska processer
som faktiskt påverkar det här. Så man kanske försöker modellera någonting som man ser. Så att ah, det blev varmare i luften och då blev det varmare i marken. Försöker jag ha en modell och se, kan jag återskapa det med de här ekvationerna? Ja, ah, det kunde jag. Eller nej, det kunde jag inte. Då har jag missat någonting. Då har jag min förståelse för att systemet är då inte tillräckligt bra. Då måste jag titta lite mer. Liksom. Försöka hitta vad är det som... vad är det jag missat? Skulle kunna prata ett par timmar om modellering. Men jag måste förbereda den. Och det är inte tid med det. Sorry. Just det. Oj, den hamnar lite bredvid. Men med det här står det om att permafrosten tinar och den påverkar kemin i Yukonfloden. Så permafrosten tinar, vattnet rör sig då på andra ställen. Förut rörde sig bara liksom högst upp på marken. Och nu har det lite av permafrosten tinat och blivit liksom djupare där vattnet kan röra sig. Då finns det andra liksom kemiska ämnen där. Och små partiklar och sånt som kan komma ut i floden. Jaha, intressant. Ja, för det påverkar ju hur till exempel fiskar och andra organismer som lever i den här floden. Och i Yukon, alltså hela Alaska och Nordamerika, lax, säger jag. Om man kommer till, alltså inom en timme om ni åker till Alaska och landar där så kommer någon börja prata om lax mer. Lax är så otroligt viktigt i det här, de här områdena. Så att om någonting hotar laxen, då är Alaska på fötterna bara, oop, inte laxen. Det måste vi rädda. Så man är väldigt intresserad. Man vill ju veta hur de här ekosystemen fungerar. Att de inte skadas. Liksom, och vad kan vi göra? Och vad är det som håller på att hända? Så att, kemin där, dels så kan den påverka ekosystemen. Dels också signalerar den ju att någonting har hänt. Det är inte så att kemin bara ändras av sig själv. Utan det beror ju på att någonting har hänt i systemet. Så man kan använda kemin för att kolla. Kanske det har tinat permafrost. Få lite ledtrådar. Man kan också använda signaturen från floden och säga ja, det kom mycket mer vatten i floden på vintern. Det är konstigt för marken ska ju vara frusen på vintern. Det borde inte komma någon vatten alls. Liksom. Ja, men då kan man tänka ja, då kan det vara så att permafrosten kanske har tinat. Så då kan vi, det är bara då vi kan få vattenrörelse liksom, i marken. Så att man kan liksom se åt båda hållen. Dels kolla på floden som är ganska lätt att mäta. Så att något har nog hänt i permafrosten. Och dels kolla... Ja, något har hänt i kemin och vad betyder det här för floden själv? Frågor på det? Får jag bli flummigt? Nej, det är klockrent, vad bra. Här ser vi. Ja, här. Oj, oj, oj. Nu har vi inte tid längre. Här ser vi först ett stort fel. Många permafrostforskare som är väldigt viktigaste i deras karriär verkar vara att se till att folk inte säger melting permafrost. För permafrosten smälter inte, den tinar. Eftersom det är mark, det är, liksom, det är inte bara is utan det kan vara stenar. Stenar smälter inte utan tinar. Men här säger de också att det kan påverka vädret. Och det hinner inte gå in på hur det kan göra det. Det hoppas jag att ni kan hitta själva någonstans. Det finns lite grann i serietidningarna. Och jag tror att vi kanske frågar om det finns några slutliga frågor om livet, permafrosten och så vidare. Forskning i allmänhet. Ja. Jag funderar en hel del på om man på grund av jordbanan så är ju jorden som längst ifrån solen på sommaren och närmast solen på vintern ungefär nu. Och det gör ju det att sommarhalvåret blir ju i princip 5 dagar längre än vinterhalvåret. Finns det forskning på det? Alltså det gör det säkert. Alltså det finns ju många klimatforskare, de har ju stenkoll på det där med hur jorden rör sig mellan. För att om man kollar hur klimatet på längre tid har liksom pendlat med varm- och kallperioder så har det till stor del att göra med hur jorden rör sig runt solen och så vidare. Och hur den rör sig, lutar, hur dens axel lutar och så. Och då måste man ju ta bort de effekterna för att kunna titta på vad det är som händer nu. Liksom. Man måste kunna skilja de effekterna av de här astronomiska sakerna från effekterna av till exempel koldioxid. Så att jag kan inte säga vem som har forskat med det. Det finns säkert folk som tittar på det. Det är inte något vi kan påverka för sig så mycket. Ja, jag borde släppa ut det, eller hur? Ja. Ja, det gör något. En sista fråga.
Tycker du att det finns goda strukturer för att koppla ihop den här forskningen med till exempel klimatforskarna och alltså andra discipliner? Ja, jag skulle säga att alltså, i det här Polincentret är ju en sammankoppling av forskare i olika discipliner. Sen så har vi inte alla discipliner. Vi har inte så mycket samhällsvetenskapliga forskare och så. Så det finns ju helt klart vissa saker som man kan fortsätta. Men jag tror att man har lagt ändå ganska mycket energi på att försöka liksom, förbättra de här samverkningarna mellan olika discipliner. Skulle jag säga. Det går säkert att göra bättre. Allting går att göra bättre. Hörrni, tusen tack för att ni kom hit. Ta lite serier, finns några här, finns ännu fler där ute. Om ni undrar något så finns jag här utanför. Ha det gott.